Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Ja, nu flyger vi över en liten vik på Eriksbergs gods marker. Viken kallas Flan och det här är alltså i februari. Och vi ser hur här är lövträd, mycket bok, ek, andra arter som ask och lönn finns här också, till exempel avenbok. Inte mycket av gran, nästan inte alls, och en del tall på lite magrare ställen. Eriksberg är en viltpark, en av de största i Europa, där man kan se många intressanta viltarter levande tämligen fritt, men får alltså tillskottsfoder för att kunna överleva i så täta populationer som här finns. Man kan besöka den här viltparken och sommartid köra runt och studera djuren från bil. Vintertid är den stängd, men man kan utan kostnad köra fram till restaurangen och hotellet under ganska stor del av året. Men det här området har ändrat väldigt karaktär sedan 1938 då djurboksförfattaren Bengt Berg köpte området. Ja, här ser vi också områden som är ganska kala, där är nästan inget jordtäcke alls. Så att det är lövskog och så lite tallskog och så såna här kala marker. Just den här marken ser vi på ön Dragsö som ligger inom viltparken. Men det var alltså Bengt Berg som köpte det här för han ville experimentera med olika djurslag som skulle vara intressanta att kanske få tillbaka i svensk fauna. Och det har sedan utökats en hel del. Idag ägs parken av Mellby Gård och bakom Mellby Gård står industrimannen Rune Andersson. Nu kommer vi fram till en annat intressant ställe, det är Färskesjön. Bengt Berg han tyckte inte bara att det skulle vara spännande med djur utan han höll på också att plantera in växter, så att i Färskesjön finns det en rad olika nekrossorter kan man säga, för att det ofta är det hybrider och en del nekroser från annat håll. Det här är en röd nekros, inte helt säkert att det är den röda nekrosen från Fagertärn i Tiveden. Men tjusigt är det i alla fall, och man kan då alltså se det bra från den väg som går runt Eriksberg. Åker man runt Eriksberg så ser man i praktiskt taget ingen bebyggelse. När Bengt Berg köpte godset så fanns här 45 torp. Det hade funnits upp till 90 stycken som var aktiva samtidigt, och det måste varit ett ganska tufft leverne. Här är en rest från den tidigaste tiden där bodde människor. Det är bronsåldersmonument, kallas liggande hönor. Sen ser man då här och var rester av jordkällare, rester av torp. Men framförallt var det alltså så att Bengt Berg han ville ha området för sina vilda djur. Det var Vicent vi såg nyss, och här är vildsvin och här har vi kronhjortar inne bland bokstammarna. Vi flyger nu vidare över öppna områden som har tidigare varit åker, men idag är de ju, kan vi säga, helt som betesmarker för områdets många viltarter. Här finns kronhjort, dovhjort, fader Davids hjort, och här finns vildsvin och mufflonfår. Här åker vi nu fram mot det som kallas Gårdssjön, och bakom Gårdssjön ligger själva Eriksbergs godscentrum där man både har hotell och restaurangverksamhet. Det här området blev alltså ganska tydligt avfolkat i och med att Bengt Berg köpte det, och
Det hade väl antagligen blivit så att det hade avfolkats ändå i viss mån, för att det var inte särskilt fett att leva på de här små torpen. Och antagligen hade det funnits mera sommarstugor i området idag om inte den här utvecklingen hade skett som Bengt Berg startade. Här är en slättmark som vintertid och vår är en våtmark, och sen tappas vattnet av och så blir det ett ganska fint bete för de vilda djur som finns här. Det är ju så att i en sånt här område med ett tätt viltbetestryck så är ju markfloran inte speciellt frodig, kan man säga. De blir uppätna. Så buskar, det är absolut inte igenbuskat någonstans, utan det är ganska öppen skog, för att buskarna äter de stora växtätarna upp. Men det som är kanske speciellt intressant för ur biologisk mångfaldssynpunkt, det är all den döda ved som de här träna som har liksom tätnat och vuxit på sig sen det, kan vi säga, övergavs av mänsklig odling. I de här döda veden finns det många spännande insekter. Markerna här har många sällsynta svampar, och nästan alla fladdermösarter som finns i Sverige lever inom Eriksbergs marker. Så att svampar, vedinsekter, fladdermöss till exempel är sådana grupper som har gynnats av det här.